The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go. Vi har vi inleder hela rasket med en liten raid. Det här är raid på en Alolomola som är en av de nya Pokémon under Halloween. Men under planetans dag. Undrar ni, Jinx, varför är du så anförd? Jo, därför att jag sprang och hämtade min keps. Jag tänker mig så här. Vi ska ha kul. Och det får man ju när man spelar Pokémon Go, eller hur? Så gillar ni Pokémon Go, glöm i så fall. Glöm inte. Hallå, hallå. Ja, säkert. Glömt den här. Hörrni. Den är nere. Bra. Okej. Vi är igång, hörrni. Vi har fått ner Alolomola. Alolomola. Heter den så? Jag tror det. Så, där. Vi bör få 5000 på den här. 1000 fick vi. 5000. Bam. Där har vi den. Som jag sa innan, glöm inte att prenumerera och trycka tumme upp på ringklockan här nu. Nu kör vi. En liten Alolomola heter den. Smack. Och så hoppas vi att vi får den givetvis. Frågan är hur ljudet blev där i början nu när mikrofonen var lite längre bort än vanligt. Så där har vi den. Den har vi ju redan fångat innan. Off camera i alla fall. I förra avsnittet så var vi i Falkenberg och fångade Pokémon. Och då hade vi ju inte den här. Utan den har ju kommit mellan avsnitten. Men den, jag har en kvar Pokémon på den här. Hur bra är den här nu? Apprise. Tre stjärnig. Helt jäkla okej, hörrni. Så vi har ett... den är slut. Bra. Jag tänker mig så här. Vi ska gå ut och fånga lite Pokémon. Det blåser och det är snöstorm ute. Så det kan bli så att det blåser och har sig och fräser och alltihop det där. Men vi ska ut. Det finns inga dåliga kläder. Det finns inget dåligt väder. Bara dåliga kläder. Så är det ju. Och den här Pokémon som jag har här. Det här jättanet. Den ska vi snacka lite om sen. För igår när jag spelade in det här så var det Spotlight Hour. Och jag fångade 7 helskottar. Jag tror det var 100... Kan det ha varit 130 jättan eller någonting igår? Mycket mer hann jag inte med. För de var lite ungefär så här svåra att fånga, precis som den här är. Men det funkade bra. 130 stycken var tillräckligt med candy. Så tittar vi nu hur mycket candy har jag. 735 love this candy med 39 stycken XL candy på den här. Men vad vi ska snacka om den, det kommer längre fram i avsnittet. Nu tycker jag att vi drar ut fång lite Pokémon. Okej, vi ska snacka om det som hände igår under Spotlight Hour. Jag har ju fångat alla de här lövdisken. Och så gick vi och fångade lite Elliot. Och så säger Elliot så här, det var lite tråkigt att fånga Pokémon idag. Så jag skiter i att. Jaha, säger jag då. Och jag ska bara ta den här Pokémon, så säger han. Och så fick jag en shiny lövdisk. Bara sådär. Och så fortsatte vi spela lite grann. Han var jätteglad, han fortsatte spela sen. Och då satte jag igång och ultraspelade, eller så, men jag shiny checkade varenda lövdisk. Nu kommer buss bara. Varenda lövdisk shiny checkade jag. Jag kastade minst en boll på dem. Men ingenting hände. Men sen kom vi ner till Linnéparken. Eller jag gick där och spelade. Vi träffade på Magnus, han som och hans barn som brukar skicka invites till mig. Och precis då dyker den här jäklen upp. En shiny lövdisk. Så jag fick
tag på en lövdisk. Jag försökte fånga den. Men det finns inga män. Jag fick den. Och det här var ju min första shiny under gårdagen. Så kollar vi app racen så är den 0 stjärnor. Den var jättedålig. Men det var den första shiny igår. Och vi hade skitkul. Fångade massor. Hela det köret. Och jag hade så jäkla kul på i slutet på det eventet sen. Elliot fick sin shiny, jag fick min shiny. En av Magnus barn fick en shiny. Magnus fick ingen shiny. Men det brukar han inte få på de här spotlight-downerna. Så snart Magnus, då är det din tur. Men i alla fall. Ska vi se om vi har ett pokestopp här i alla fall. Som vi skulle kunna ta. Men har vi några pockis här då? Det är inte en jäkla pockis. Ja, nej, jag får väl trippa vidare helt enkelt och se om vi kan hitta några andra pockisar lite längre upp här. Så, där har vi mitt huvud. Där har vi en. Är du shiny? Nej. Inte alls. Så, bom. Nej, jag trippar vidare och ser om jag hittar mer Pokémon helt enkelt. Det har börjat blåsa lite mer nu. Det är total snökaos ute. Men vi ska ta med 1000 fångar våra pokisar. Så att det vi har, det har kommit en ny Pokémon som heter Munna. Och den kan vi evolva om vi har tillräckligt med candy. Den kostar 50 candies att evolva upp. Och jag har en på 423. Den är den bästa jag har, och den 2-stjärnig. Men jag tänker mig så här, att får vi in den i Pokédexen bara, så är det rätt nice. Jäklar vad det blåser. Det hör säkert i videon. Så att den här, tänker mig, den evolvar vi. Boink, så där, en Cinnastone till dig. Och då tycker ni kanske så här, gick du slösa en Cinnastone på en Pokémon? Som inte... Jäklar vad det blåser! Gör så här. Kan vi göra så istället? Där, det blir kanske bättre, jag vet inte. Men, där har vi den. Welcome to my Pokédex. En jäkla tarm som har kommit ut på den där. Först har vi munnan. Och sen släpper den fis och evolvas. Och sen åker hela tarmen ut på den där. Men, där har vi den i alla fall. En fantastiskt fin pockis. Och den är ju samma IV som innan. Jajamän. Så det är inte ändrad. Så i alla fall, där har vi den. En helt vanlig liten pockis. Som är evolvad. Kolla! Vi har en sån här. På nearby här nere. En... vad är de heter? De här rosa klumparna. Jag var på väg. Där har vi den. Och en munna med. Men en chansy. Inte shiny. Boink. Sådär. Ska vi ha munnan med? Jag tror fast vi ska ha det. Ooh. Är du en sån jäkel? Vi gör så då. Ja, det är så jäkla svårt med en hand. Doink. Så. Den borde vi fånga den på. Jag var på väg bortåt. Och såg den. Nej, men fasen, den ska vi ha. Så jag har gått tillbaka 200 meter nu. Och så blåser det igen! Men där har vi den. Apprise. Holy moly! Macaroni! Shit! Pom fritt. Den var ju bra ju. Men nu tog vi inte munnan. Skit den. Nu ska vi vara med pockisar. Som ni ser så har vi bara den här evolven på Ivin kvar för att klara av den här. Och det är en dag och 6 timmar kvar på den där. Men vi har en sån här som vi ska claima.
Så att, åh vad det blåser. Så att om vi klimar den där. En allo momola shiny hörni. Allo momola shiny. What? Finns de ens? Holy moly. En shiny allo momola. Wow. Vi fick den hörni. Shiny allo momola. Där har vi den. Apprise. Två stjärnor. Då har vi två Amomola. Vi har två shinies också idag. Jäklar vad bra. Tryck en tumme upp för den hörni. Jag nämnde tidigare i videon att igår så fångade jag ju jättanet, shinien. Och jag sa så här. Det här var den första shinien ikväll. Jag skaffade mig en shiny till igår kväll. Så det blir tre shinies i den här videon. Och vilken shiny var det då Jinx? Jo, jag tradade faktiskt till mig den här. En liten goldin mot en shiny matchup. Så en shiny goldin har jag också nu, vilket är helt fantastiskt. Och så här kan man ju också göra för att skaffa Pokémon. Man behöver inte fånga dem, man kan trada dem. Vilket är en del av Pokémons i sig. Så där har vi den. En liten goldin. Visst är det fantastiskt. Hörrni, det var allt för idag. Det börjar mörkna lite grann nu. Så hoppas ni gillar avsnitt idag. Glöm inte att vara lite prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan. Så kommer det snart en ny Minecraft-video. Så ha det bra. Hej då!